Jäklar, vilket avslut det blev på 2017. Den här Apple-historien med mobiltelefonerna som går långsammare och långsammare, den måste vi prata om. Men jag ska först säga varför jag pratar om den nu. Ett av mina nyårslöften inför 2018, det är att en sak idag inte nödvändigtvis alltid måste vara så upphängt på nyhetshändelser och aktualiteter, utan ibland pratar vi bara om sånt som är viktigt. Sånt som jag tycker är viktigt, men också sånt som ni har lyft fram och tycker är viktigt. Och den här Apple-historien, den tycker ni uppenbarligen är viktiga. Jag har fått jättemycket påstötningar om att jag borde säga någonting om det här. Förmodligen för att det är känt att jag är en Apple-vän och förmodligen för att jag flera gånger har avfärdat den här konspirationsteorin om att Apple gör gamla mobiltelefoner långsammare för att sälja nya mobiltelefoner. Och jag vill faktiskt fortfarande hävda att konspirationen har fel, även när nu Apple har gått ut och sagt att man faktiskt för vissa mobiltelefoner, inte generellt utan när de har lägre batterikapacitet, så sänker man hastigheten på dem. Vi ska komma tillbaka till det tekniska, men först, varför trodde jag och John Gruber och alla andra Apple-kännare att vi visste hur det låg till med det här? Två skäl vill jag hävda. Det första skälet är att vi har ju tjänster som Geekbench med flera som var den som nu upptäckte det här, där du kan mäta kapaciteten på din telefon. Och hade det här varit någonting som hade pågått i många år, så hade vi sett det här för länge sedan. Det är alltså helt uppenbart om Apple filar på det här viset. Och det var ju det som hände nu, att man upptäckte det här för att vi har den sortens tjänster. Så det är ju dumt av Apple att tro att man skulle kunna komma undan med det här. Det andra skälet till att jag höll det här för osannolikt är att Om du är en mobiltillverkare som medvetet gör din produkt sämre än vad den behöver vara för att du ska sälja en ny version av den produkten, då är du ju bara dum i huvudet. För att om du är missnöjd med en produkt och tänker så här, Apple lurar mig, eller bara tycker att vad långsam den här telefonen blir bara 3 år efter att jag har köpt den, då köper du ju inte en iPhone igen. Då provar du ju ett annat fabrikat. Då kanske du gör som jag, går till en Pixel 2 här och har den som ni vet. Så de två skälen gjorde att det här kändes helt osannolikt. Att Apple ändå har gjort det här, då tror jag vi måste krypa in i huvudet på dem. För vad de menar att de har gjort är att de har löst en bugg. De har ju, om man tittar på hur de här litium-ion-batterierna funkar, så är det så att alla sådana batterier blir sämre över tiden. Ju fler laddcyklar och ju längre de är igång, så ju sämre blir de. Och det är lite oförutsägbart på vilket sätt de ska bli sämre. Så det går inte alltid att räkna på liksom exakt hur kommer det här att ske, utan det är lite oförutsägbart. Och vad då Apple har upptäckt först med iPhone 6 och sen med iPhone 7, det är att batteriet tappar spänning på ett sätt som gör att det inte klarar av de spikarna i krav som en processor har när den går på full kraft. Alltså när den behöver som absolut mest kräm när den går i full fart, då räcker inte spänningen till i ett batteri som börjar bli slitet. Man når alltså inte upp till toppstyck. Och det är det som har gjort att vi hade de här shutdown-problemen som har varit väldigt, väldigt omdiskuterade. Alltså att det kan se ut som att du har 40% laddning kvar, eller 50% till och med. Det kan se ut som att du har halva batteritiden kvar i ditt batteri. Och sen helt plötsligt utan förvarning så bara stängs telefonen av och den går inte igång igen förrän du laddar den. Det är för att processorn kräver så mycket högre spänning än vad batteriet kan leverera. Är ni med på den principen? Och då kan man ju tycka att ja, men då skulle ju Apple byta ut batterierna, man skulle göra sådana här garantireparationer på telefonerna och sådär. Men eftersom det här är ett naturligt steg för ett litium-ion-batteri, så kan jag förstå att Apple inte tyckte att det kändes helt naturligt. Däremot så kan man ju livstidsförlänga sin telefon och få upp den till full effekt igen om man vill, genom att byta batteri för 800 eller 900 spänn eller vad det nu kostar, för att jag tycker det är viktigt. Men Apples lösning på det här, det var alltså att sänka processorhastigheten och därmed hur mycket energi den förbrukar i spikarna. Felet är att man inte kommunicerar det här. Jag är helt övertygad om att om man hade förklarat det här på ett vettigt sätt, att vi vill inte tvinga dig att köpa en ny telefon för att den gamla inte fungerar så bra som du har tänkt dig, utan vad vi gör istället är att vi livstidsförlänger den genom att vi sänker processorhastigheten, så tror jag att man hade kunnat nå fram med det budskapet. Man hade kunnat ställa konsumenterna inför ett val. Så här, du kan för en reducerad peng så kan du byta ditt batteri och få upp hastigheten igen. Eller om du vill chansa och gamla och alltid ha den ansluten till ström, så kan du välja att slå av den här spärren. Och överhuvudtaget bara kommunicera det.
Så det är väl det som är den stora lärdomen, skulle jag säga, att den här idén om att be honest and do good shit, alltså den radikala transparensen, den är oerhört central. Och för egen del så tror jag fortfarande på Apple. Jag gillar dem fortfarande. Jag tycker inte att det här är en produktmiss, utan jag tycker att det här är en kommunikationsmiss. Och jag är jävligt bedrövad över att de gjorde på det viset. Det är vad jag tycker. Nu tycker jag att du ska ta hela den här långa nyårshelgen på dig här fram till den 2 januari när vi ses igen. Att kommentera och tycka tillbaka och ge dina synpunkter på det här. För gudarna ska veta att du har skrivit spaltkilometer om det här. Men det hade varit kul att höra hur ni resonerar nu när ni har hört vad jag säger. Och nu när kanske krutröken har börjat lägga sig lite grann och vi är lite mer så. Ja, och så ha ett jättebra nyår. Skål på er vänner, så ses vi den andra.